Ja, Ida är ju en störtskön människa. Vi har mycket att prata om, mycket gemensamt. Och hon är ju den skönheten på det här stället, det är hon. Men jag, du ska säga att jag hängde i kors här. Och så släppte jag ett ben och så började jag slå på det här för att det skulle vakna till. Nej, det är så jävla roligt. Min bild av DK är att han är väldigt glad och sprallig, positiv. Vi har väldigt lika tankesätt och han är verkligen en person som jag klickar väldigt bra med. Och någon som jag skulle kunna umgås med hemma sen efter det här.